You're the reason that I live, the reason that I sing with all I am. I walk with you wherever you go, through tears and joy.
Du är så skön. Du är så ljuvlig. Herre, min vän, du är strålande vit och röd. Du är härlig framför 10 000. Hela ditt väsen är ljuvlighet, hela du är skönhet. Det finns ingen som kan jämföras med dig. Och Herre, jag bara tackar och lovar dig för att vi bara får tränga djupare och djupare in i den här uppenbarelsen om vem du verkligen är. Så vi ser det i all din härlighet, i all din strålglans, i all din skönhet. Det är min bön, Herre. Halleluja. Och jag ber också för alla som är här. Halleluja, att du ska vara så synlig och så verklig för oss var och en, Herre. Halleluja. I Jesu namn. Amen. Halleluja, det är inte riktigt det jag ska predika om, men jag bara känner man liksom bara blir uppfylld av Jesus. För vad det än handlar om, så alltid så kommer det tillbaka till detta: Jesus. Han är i centrum, han är vårt allt, så att säga, va? Tänkte på det Susanne sa här också, och då kommer jag att tänka på det. Jag måste bara säga lite grann om Ryssland. Jag var ju med Per-Arne Evensen. Och ni vet, det här är ju gamla de har ju arbetat in mot fängelserna, den här församlingen där, va? Och vad som har hänt är att många fångar och före detta drogmissbrukare, de har ju då blivit frälsta, va? Och sen finns det då några utav de här då som kommer ut direkt ifrån fängelset. De kommer på rehabcenter, de blir upprättade, de växer i sin tron och så startar de församlingar. Så när jag var där fick jag ju då besöka flera av de här församlingarna, va? Och du vet, det är något speciellt som händer i mitt hjärta när jag kommer till en församling och liksom hela ledarskapet är gamla rövare och drogmissbrukare. Ja, men jag känner liksom att ja, men det här är grejer, va? Och du vet, det finns en sån tro, det finns en sånt liv, och det är liksom det unga församlingar, va? Och jag kände mig som fisken i vattnet. Det här var det mest fantastiska jag varit med om på länge. Bara få vara med dessa människor. Och det är det vi känner. Jo, men vi måste hjälpa dem att gå vidare. Vi måste hjälpa dem, bygga upp dem och liksom hjälpa dem att ta nya steg i tron, så att säga, va? Så att vi känner det att jo, men här nu, det kommer handla lite grann om Ryssland framöver också. Tänkte jag ville bara säga det. Halleluja, halleluja. Och sen, nu är det en sån där grej som händer mig ibland, fast inte allt för ofta. Jag hade förberett ett jättefint budskap faktiskt till den här dagen. Men redan i förra veckan så började det här att ändra på sig. Och Herren bara börjar lägga ner någonting som jag har predikat för inte så länge sedan faktiskt. Men jag kände att det bara växte och växte. Jag bara kände att det här som jag ska lyfta fram denna dag. Och då känner jag, då måste jag ju bara göra det, va? Så enkelt är det. Och sen får ni tycka vad ni vill om det. Och ska jag vara ärlig så bryr jag mig inte. Halleluja. Med all respekt, självklart. Hebreerbrevet kapitel 3, vers 1. Hebreerbrevet kapitel 3, vers 1. Halleluja. Och där står det så här: därför ni heliga bröder som har fått del av en himmels kallelse, se på Jesus, den apostel och överstepräst som vi bekänner oss till. Halleluja. Och jag gillar den här början: ni heliga bröder. Så kan man ju också få lägga till här då: ni heliga systrar. Men alltså just det här, ni heliga. Och jag tänker i det här sammanhanget som faktiskt
som nu författaren, när han talar om detta, så är det ganska intressant, för om du fortsätter att läsa i Hebreerbrevet så kommer du upptäcka det att de här människorna verkar inte vara så jätteheliga faktiskt. Utan det var mycket varning för avfall. Det var liksom varning av en massa olika såna här grejer, synder. Och i femte kapitlet så brister författaren ut och säger som det att ja, men alltså, ni är ju så omogna, så ni klarar ju inte av en vettig undervisning. Ni kan ju bara dricka mjölk. Så det här liksom, det är de här människorna han talar till. Ändå så börjar han denna bibelvers med att bara konstatera: ni heliga bröder. Och du vet, då kommer man på det här. Det finns någonting i frälsningen. Och det finns en sån styrka och en sådan kraft i frälsningen som gör att vi kan kallas heliga. Det står i Hebreerbrevets 10:e kapitel och i den 14:e versen. Så nu får ni hålla i er, för det här, man tror att det här kan ju inte vara sant. Men det står så här: med ett enda offer har han för all framtid fullkomnat de som helgats. Med ett enda offer har han fullkomnat de som helgas. Och om du känner, ja, två eller tre vittnesbörd, då kan ni läsa vers 10 och vers 12 i samma kapitel. Så får ni en heltäckning på vad det är för någonting han säger. Och vad är det för någonting han säger här egentligen? Jo, det finns en fullkomlighet i frälsningen. Jag vet, jag tänkte på det att när jag blev frälst på LP-stiftelsen Drottninggatan 33 i Göteborg. Jag var ett fysiskt vrak. Jag var ett psykiskt vrak. Alltså jag var mentalt sjuk. Men jag ligger där i min säng och jag tar emot Jesus Kristus i mitt liv. Och mitt liv blir totalt förvandlat. Och från den där stunden när jag känner att frälsningen kickar in och jag börjar prisa Herren, från den stunden så är jag fullkomligt helig och fullständigt rättfärdig. Och man tänker, men det här kan ju inte vara sant. Man tittar på sitt eget liv och funderar, men hur i hela världen går det till? Men alltså, vi måste ju förstå det här. Han gör ett fullkomligt verk i oss. Han verkar i vår ande. Och i vår ande är vi fullkomligt heliga, fullkomligt rättfärdiga inför den levande Guden. Och det här är bra att påminnas om ibland, va? För annars har vi inte så mycket att skryta över, om vi ska vara ärliga. Ja, men i oss själva har vi inte så mycket att skryta om, va? Och det är därför också frälsningen talas. Man talar om trestegsfrälsningen, man kan tala om olika. Men frälsningen är ju en process. Gud gör ett fullkomligt verk i din ande. Men sen kommer själen och sen kommer kroppen. Och det här ska ju komma in under andens lydnad. Och det är den här processen som vi kallar för helgelse. Helgelsen är viktig, för Gud är en helig Gud. Och helgelsen, det tillhör Guds folk. Och jag brukar ibland tala om, det finns två människor i Gamla testamentet som är liksom lite raka motsatser, men båda var använda av Gud. Simson, kommer ni ihåg Simson? Han var ju mäktigt använd av Gud. Vilken råstyrka. Alltså det var ju bara Gud i det här. Men har ni tänkt på det egentligen? Om du tittar på hans liv så var det ett litet misslyckande. Varför då? För att det fanns inte den här processen. Han gick inte in i den här helgelseprocessen, in i karaktärsdaningen med sitt liv. Utan han bara körde på och litade på den gåva som Gud hade gett till honom. Han fick uträtta stora saker, Gud använde honom. Men det blev ändå som ett litet misslyckande. Sen har du en annan person där, Samuel. Profeten Samuel. Och jag tycker det är så roligt att läsa om Samuel, vet ni varför? Jag kan inte se något ställe där Gud går till rätta med Samuel. Och det sägs om Samuel att inte ett ord av det han sade föll till marken. Det fanns alltså, och Samuel hade ett liv som var i linje med
Gud själv. Han kom in i helgelseprocessen. I Josua så läser vi: helga er, för imorgon ska jag göra under mitt ibland er. Så missförstå mig inte, helgelsen är viktig för en kristen. Men det verk som Gud har gjort i mig är ett fullkomligt verk. Jag är fullständigt helig. Jag är fullständigt rättfärdig. Och det är detta som tar mig till himlen. Amen. Inte helgelseprocessen. Den tar mig inte till himlen. Det för mig in i livet på ett helt annat sätt. Men det här för mig till himlen. Och jag har tänkt så här. Du vet, det står i Hebreerbrevets 10:e kapitel. Står det i den 19:e versen, så står det att genom Jesu blod kan vi frimodigt träda in i det allra heligaste. Frimodigt kan vi träda in i det allra heligaste. Genom förlåten som då är hans kropp. Och du vet, om man läser det gamla testamentet, så vet vi det att i det allra heligaste, dit kommer du inte in hur som helst. Det behövdes blod, det behövdes ett offer. Det var bara överste prästen som kunde träda in där. Och var det någonting som gjorde fel, var det någon som gjorde fel, då gick det fel. Och människor dog på den här platsen. Och liksom det står faktiskt här i brevbrevet också att vår Gud är en förtärande eld. Gud är en helig Gud. Men tänk då att den frälsning som du har fått för dig rakt in i det allra heligaste, rakt in i Guds närvaro, så stark är den nya födelsen i ditt liv. Och det här behöver vi påminna oss om, för att annars är det så lätt att komma under fördömelsen. Vi tittar på oss själva, vi ser våra svagheter, vi ser hur dumma vi är ibland, va? Hur vi tänker fel ibland, och vi gör fel ibland. Och så känner man, nu är det kört, nu kan inte Gud använda mig. Men det finns ett verk i din ande, och det är den Gud ser. Du kan vara alldeles nyfödd i Herren och bli mäktigt använd av Gud. För det verk han har gjort, det är fullkomligt, det är ett perfekt verk. Så där, men det var en liten inledning det här. Och det finns någonting här förresten, det ska jag säga också. Att det finns ett uttryck inte jag tycker om. Vet du vad det är? Föredetting. Ni har alla använt det någon gång. Det har jag också. Ofta så hänvisar det då till oss som har varit lite olyckliga bröder och systrar som har hamnat i olika slags missbruk och så vidare, va? Men vet ni, jag tycker inte om det där ordet. Vet ni varför? Det finns inte en människa här inne som är född frälst. Eller hur? Vad betyder det? Det betyder att ni alla är föredettingar. Amen. Ni har alla ett förr, ni har alla ett nu. Och ert förflutna, det bryr inte jag mig om. Och ert förflutna bryr inte Gud sig om. Varför ska vi hålla på med detta? Varför ska du sätta en etikett på mig och säga före detta? Vadå före detta? Vadå? Jag är inte före detta någonting. Jag är en ny skapelse i Kristus Jesus. Jag är fullkomligt hel. Jag är fullkomligt rättfärdig. Amen. Och du vet, så länge du klistrar det där epitetet på oss, va, då binder du oss kvar i någonting som har varit men som inte längre är. Amen. Vi nya skapelser. Halleluja. Vi har alla samma utgångspunkt, va? Herren tog oss. Herren frälste oss. Herren förvandlade oss. Han satte sitt märke på oss. Bara sa, det här är min. Rättfärdiggörelsen och heligheten visar att det här är mitt barn. Han tillhör mig. Amen.
Så är det. Nu går vi vidare i den här texten. Därför ni heliga bröder som har fått del av en himmelsk kallelse. Med frälsningen kommer en kallelse. En himmelsk kallelse. Dels så har vi alla blivit kallade till det himmelska hemmet. Halleluja. Vi tillhör himlen. Priset är betalt. Vi har blivit friköpta med hans dyrbara blod. Vårt hemland är himlen. Och därifrån väntar vi också honom som ska komma. Och jag vet, han, snart kommer han. Och han kommer på skyarna. Han kommer inte till Oljeberget. Han kommer på skyarna. Och då kommer vi få höra. Ja, jag tror det kommer ljuda. Det här är ingenting som sker i hemlighet. Utan det kommer ljuda ett trumpetskrivet. Det kommer bara blåsa på. Hela världen kommer att fatta. Nu är det grejer på gång. Och så rycks vi honom till mötes. Halleluja, de som är döda, först de döda och sen vi som lever. Halleluja, men jag tror inte vi hinner registrera att de döda går först, utan det blir liksom ding, ding, säger det bara. Så är vi uppe. Och så får vi tillbringa härligheten, evigheten tillsammans med den levande guden. Det här är vårt himmelska hopp. Och det här är någonting vi också ska påminna oss om hela tiden. Mitt hemland är himlen. När jag lever här så lever jag bara som en gäst och som en främling. Jag tänkte på det här. Jag träffade på Arlanda, så träffade jag en gammal kompis som har liksom skärpt till sig lite grann. Han var inte en av de här värsta, men vi svingade vissa lite bägar och delade några pipor och så vidare. Och så träffade jag han där på Arlanda, han och hans familj, hans fru. Nu har de ju blivit skötsamma, va? Och vi satt där och vi snackade. Och det är klart, vi delade liksom gamla minnen. Kommer du ihåg det här? Kommer du ihåg det här? Och så vidare. Och vi hade jättetrevligt, jättesköna människor. Hade jag bott i Stockholm, då hade jag hängt med de här människorna, va? Jättehärliga, riktiga gamla kompisar. Men när vi sitter där och snackar så kommer bara den här känslan. Ja, det här är inte mitt liv. Jag älskar de här människorna. Jag ska vittna för dem. De vet om vad som har hänt i mitt liv. Det är ett vittnesbörd som talar till dem. De vet om vad som har hänt. Men jag känner det. Jag tillhör inte dem. Jag tillhör inte dem. Varför då? Nej, jag har ett himmelskt hem. Jag är medborgare i himmelen. Och jag är bara en gäst. Jag är bara en främling. Halleluja. Men som en gäst och som en främling, halleluja, så kan jag vara vartig, jag kan vara nära, jag kan bygga relationer, jag kan vittna om Jesus, jag kan sprida Kristus kunskapens väldoft var jag än går fram. Men jag är fortfarande bara en gäst och en främling. Halleluja, det finns någonting högre, det finns någonting bättre. Halleluja. Men så det är den himmelska kallelsen. Men så finns det också en himmelsk kallelse här på jorden, va? Och jag menar, det står bland annat i första Timotebrevet, tror jag att det är. Ska vi se om jag hittar det här någonstans. Andra Timotebrevet, kapitel 1, vers 9. Så säger Paulus så här, att han har frälst oss, han har kallat oss med en helig kallelse. Det finns en himmelsk kallelse för oss här på jorden. Och det finns ett syfte med frälsningen som går bortom det här att bli förlåten från sin synd. Även om det är jättestarkt, det är jätteviktigt och det är grundläggande. Men alltså, tanken är ändå att Gud genom frälsningen tar oss från någonting till någonting, va? Och det talas här, han har frälst oss, han har kallat oss med en helig kallelse. Helig här, det betyder alltså utvald, satt åt sidan. Så att du för ett speciellt syfte har du blivit satt åt sidan. För ett speciellt syfte har du blivit frälst. Ofta när vi tänker på kallelsen så tänker vi kanske på tjänstegåvor. Vi tänker på de här femfaldiga tjänstegåvorna i Efesierbrevet 4. Vi tänker kanske på nådegåvor som vi läser i första Korinthierbrevets 12 kapitel. Eller i Romarbrevets 12 kapitel. Och jag vet, när jag gick på bibelskola, då var ju det här jätteviktigt, vet du.
Tänk vad vi höll på den där bibelskolan. Och vi bara klistrade etiketter på varandra. Ja, men det där, ja, han är profet, han är evangelist, han är lär, han är pastor, han är så vidare. Alltså, för att vi var lite upptagna av det där liksom. Hur ska Gud använda oss? Och det var inte helt fel. Och jag menar, självklart så var det ju så här att alla de här etiketterna vi satte på varandra, det var inte många som gick in i de etiketterna. Men det gick bra i alla fall, för de började vandra med Gud. Och du vet, då brukar det bli bra. Så att de här etiketterna betyder inte så väldigt mycket. Men tjänstegåvorna är viktiga. Jag tror att vi är i tider där tjänstegåvorna, där de måste lyftas upp. De måste få en helt annan position, en helt annan ära på något sätt i Guds församling. Det har nästan blivit slagpåsar på många ställen. Tro inte att ni är någonting. Nej, vi är ingenting utan Kristus Jesus. Men han har i församlingen satt vissa tjänster. Så är det. Och det här är jätteviktigt i den sista tiden. Jag tror de andliga gåvorna är jätteviktiga. Och Gert-Ove var ju också inne på det här lite grann. Andens gåvor är jätteviktiga i den här tiden som vi lever i nu, va? Vi har de andliga gåvorna i första Korintherbrevet. Vi har också i Romarbrevet 12 talar om generositet, barmhärtighet. Så att det finns en massa olika gåvor. Det här måste vara i funktion i den här tiden. Men du vet, och vi blev väldigt upptagna då utav de här grejerna. Ibland blir vi upptagna utav titlarna. Men vet, Gud lägger inte lika stor vikt vid detta som vi gör. Och det står i Kolosserbrevet 1 och det 22 versen. Kolosserbrevets första kapitel, 22 versen. Slutet på den versen. För här ser vi syftet med försoningen. Det står det så här. Han vill föra fram er heliga, fläckfria och oantastliga inför honom. Det yttersta syftet med vår frälsning är det egentligen inte att få ut oss i tjänst. Det yttersta syftet med vår frälsning är att föra oss till honom. Och föra oss in i närheten, intimiteten, gemenskapen med honom. Och ska vi gå tillbaks till gåvorna, ska vi gå tillbaks till de här sakerna, då vill jag säga så här. Jag tror att om du finner djupet i Gud, så kan du i princip fungera i vilken gåva som helst. För det finns i honom, i djupen utav Gud. Så att det här är någonting att tänka på. Och är det någonting som just visar det väldigt bra i Bibeln, så är det uttåget ur Egypten. Och det här, jag älskar den här berättelsen. Och jag ska försöka ta det här lite kortfattat, va. Men liksom, det började ju med Mose. Ni vet, Moses föddes, det är någon som har talat om det den här veckan. Han föddes ju i en tid där det var lite obehagligt, va, för små pojkar i den där åldern. Men han räddades som genom ett mirakel. Han kommer till faraos hushåll, så att säga. Han blir en del utav kungahuset. Men det fanns någonting i Mose som ändå, han var en hebre. Han visste att han var en hebre. Han hade en förståelse av den hebreiske guden. Det hade han. Han hade också, tror jag, en förståelse om den kallelse som Gud hade lagt ner i honom. Men vad han inte hade, det var det här gudsmötet. Han hade ännu inte fått något gudsmöte. Men så händer det då att han möter den här, han ser ju det där slagsmålet där mellan egyptien och hebrén, och han slår ihjäl egyptien och så vidare. Så måste han fly för sitt liv. Han kommer ut i vildmarken, ut i öknen, och sen så får han ju familj där och så vidare, går där och vattnar får. Och det här pågår under en lång tid. Men sen en dag så kommer han till den här brinnande busken. Det känner ni till allihop. Och han ser den här busken som brinner utan att brinna upp.
Och liksom han går fram till den här busken. Och det står, alltså, det var en sån närvaro, det var en sån härlighet på den där platsen. Så det står faktiskt också att Moses bävade. Han darrade. Ja, jag har varit med om det ibland. Jag har ju fått förmånen att vara tillsammans med Brorspets en hel del. Och många människor har åsikter om Brorspets, men en sak ska jag säga. Den här mannen var en bedjare. Han var en bedjare. Och jag vet att han kom ofta. Han kom in på kontoret vid 4-tiden på morgonen och bad till framåt 9 när det öppnade. Varje morgon. Och du vet, vi träffade när pappa var sjuk och vi träffades på sjukhuset. Och jag bara hälsade på bror, så började hela jag skaka. Det bara vibrerade i hela min kropp alltså. Och jag tänkte, kära någon, det här är ju någonting jag måste få ta på. Men alltså det blev en bävan, det blev en fruktan, det blev en respekt. Och det var ju det här också, det här var ju ännu högre grad. Va? Här möter Moses Gud. Israels Gud. Och Gud börjar tala till honom. Ja, men jag är Abrahams, Jakobs och Isaks och Jakobs Gud. Och så vidare. Och sen kommer då den här kallelsen. Jag har sett hur mitt folk har förtryckts. Jag vill rädda dem och föra dem till ett land som flyter av mjölk och honung. Och det var här som uppdraget kom till Moses. Men lägg märke till en sak här. För det är det jag vill uppehålla mig vid. Först gudsmötet, sen uppdraget. Först gudsmötet, sen kallelsen. Alltså det finns ingenting viktigare än det här med gudsmötet. Och vad är det för någonting Gud säger till Moses, att det här ska du säga inför farao? Det här läser de i andra Moseboken 7 till exempel. Det står ju på flera ställen. Men då säger Moses här till farao: Herren, hebreernas Gud, har sänt mig till dig för att säga, släpp mitt folk så att de kan hålla gudstjänst åt mig i öknen. Inte ett ord sades om det förlovade landet. Jag tror nog att jag menar, självklart Moses hade ju snackat med Israels äldste och så vidare. Klart han hade talat om det förlovade landet. Han var ju tvungen att få med, det var ju 2 miljoner människor här va. Du måste ju få med de här människorna på projektet va. Och då funkar ju det förlovade landet som en liten morot här borta va. Men syftet, det var att gå ut i öknen och möta Gud. Att fira gudstjänst. Så man kan säga så här, syftet var gudsmötet. Resultatet av gudsmötet blev kallelsen, helandet, uppdraget, det förlovade landet. Ibland blir vi så fokuserade vid vår kallelse. Ibland, jag mött människor som nästan tänker så här, ja men att kom jag bara in i min kallelse, då blir min relation till Gud bättre. Det fungerar inte så. För det är inte kallelsen som för dig till Gud. Det är Gud som för dig in i kallelsen. Det börjar med gudsmötet. Det handlar om att finna livet i honom. Därifrån kommer uppdragen. Varenda gång när Moses kommer inför farao säger han samma sak. Släpp mitt folk så att de kan hålla gudstjänst. Släpp mitt folk. Så att de kan hålla gudstjänst ute i öknen. Farao var hårdnackad. Han var svår. Och sen till slut så försökte farao få Moses att kompromissa lite. Så han säger då, okej då, männen kan få gå. Men ni får lämna kvar kvinnor och barn och boskap och sådana här grejer. Nej, säger Moses, alla ska med. Inte någonting ska vara kvar. Och sen händer det ju mer grejer. Och då kommer farao igen och säger, okej då, ni får gå, men lämna kvar era får och era kossor. Moses vägrar att böja sig. Han bara säger det, nej, allting ska med. Varenda liten kyckling, till och med äggen från kycklingarna, de ska med.
Vi lämnar inte kvar någonting i detta land, för att ni har ingen del i vår arvedel. Det här är vårt. Och det här ska vi ta med oss. Och sen vet vi det, till slut så fick ju farao ge med sig, va? Det var liksom miraklet, sista miraklet som förde dem ut, va? Och så började de marschera. Och du vet, nu var de glada, nu var de helade. Gud hade gjort ett fantastiskt verk i dem. Och sen kommer de fram till Röda havet. Och där står de då framme vid Röda havet. Och där bakom kommer alla faraos arméer och alla elitstyrkor. Och allting kommer och jagar efter dem. Och där står de. Men Moses, vet du, han fylls av tro. Han snackar med Gud lite grann. Han fylls av tro. Han tar den här staven, räcker ut den. Och så bara bam, vattnet delar sig. Hela folket går över. Och sen när faraos här försökte, så vet vi vad som hände. Vattnet föll tillbaka. Inte en hjälm blev kvar. Men det handlar om mer. Det handlar också väldigt mycket om det som Egypten stod för. Det här, vet, Röda havet, det är en bild på dopet. Och man liksom, de har blivit frälsta, de har blivit tagna ut ur sitt slaveri här nu. Och så går de igenom Röda havet. Och, här, och jag, men, jag tänkte på det också när en annan blev frälst, va? Man fattar inte riktigt vad som hände. Man var inte superhelgad som vi sa tidigare, va? Utan det var liksom lite hit och dit. Men så kommer det fram till den här stunden. Och jag döpte mig väldigt snabbt, för jag förstod på något sätt att jag behöver gå dopets väg. Och du vet, när man gick in, alltså jag kommer ihåg det, alltså är du inte döpt så måste du döpa dig. Det spelar ingen roll vad du har för ursäkter, höll jag på att säga. Alltså den som är frälst och döpt blir frälst. Det finns ingen frälsning i dopet, men dopet tillhör frälsningen. Så enkelt är det. Och liksom, jag vet, jag går ner där, det var på Smyrna kyrkan i Göteborg, vet du. Och så går jag ner, vet du, i dop. Graven. Och jag visste inte vad jag skulle förvänta mig. Och sen går jag upp. Alltså det var liksom, alltså jag var som en liten jag kände mig så ren. Jag kände mig, jag har aldrig syndat i hela mitt liv, alltså. Ja, men det här var liksom, åh, jag kände mig helt otrolig. Nu är det inte känslor vi baserar det på, men jag visste att någonting hade hänt. Allt den gamla Adam, all den där gamla dyngan, allt det där, det var kvar där. Och jag uppstod. Och det var så rent, det var så bra. Det var precis det här som Israels barn gick igenom. Där hade de chansen. De kom ut på andra sidan. Miriam började sjunga en sång. Du vet, de var liksom, halleluja, nu är vi. Nu är det grejer här, va? Men vet ni vad det tragiska är i hela den här historien? De flesta glömde bort syftet med att komma ut ur Egypten. Som var att hålla Guds tjänst, att ge ära, att ge lov, att ge pris till den levande Guden. Och du vet, jag tror att de ville nog, jag menar, efter ett tag började de gnöla och ville tillbaka. Och det var gräslök och det var vitlök och det var allt möjligt som de höll på att tjata om, va? Men alltså, grejen var det, de sa så här själva. De sa så här: Moses, vi klarar inte av att möta Gud. Det var som om de ville ha liksom det gottaste, men de ville inte gå till Gud för att få det. Så de sa det: Mose, du tar hand om Guds mötet och sen så följer vi dig. Men Guds mötet är personligt. Vi kan inte följa någon annans Guds möten. Det är härligt att följa Guds män, lära ifrån dem, dra ifrån dem och så vidare. Men vandringen måste du göra själv. Guds mötena måste du finna själv. Och det tragiska är att allt folk dog där ute i öknen. Utom två stycken. Sen kom det en ny generation. Och nu kommer vi då. Nu är de ute i öknen. Vet, Herren har alltså frälst oss. Han har friköpt oss.
Han har tagit oss ut ifrån någonting till någonting. Han har tagit oss från mörkret in i sitt underbara ljus och så vidare. Han har fört oss in i löftenas land. Han har kallat oss till ett uppdrag. Men först och främst har han kallat oss till sig själv. Och jag vill ta en berättelse här i andra Mosebok 33:11. Här är en av mina favoritberättelser. Och det här vi kommer att uppehålla oss nu bara tills en liten stund till. Jag tycker det här är en helt fantastisk berättelse. Vi snackar om andra Mosebok 33 och vers 11. Här ser vi Moses relation. Herren talade med Mose ansikte mot ansikte, som när en man talar till en annan. Sen vände Moses tillbaka till lägret, men hans tjänare Josua, Nuns son, som var en ung man, lämnade inte tältet. Så jag gillar den här berättelsen. För det första ser vi det att Moses, han hade den här intima närheten, relationen till Gud. Han talade med Gud ansikte mot ansikte. Och det här var inget nytt för Mose. Jag tror att det här var någonting som etablerades redan vid den brinnande busken. Moses, han sökte Guds närvaro. Han sökte Guds ansikte. Och Gud uppenbarade sig för honom. Och de talade ansikte mot ansikte. Och det här är en kontinuitet. Det här är en vandring. Jag hörde bara häromdagen, så hörde jag bara om en församling som, jag menar, Gud välsignar dem, va? Det är ju fantastiskt. Men alltså, bönen har dött ut. Alltså det funkar inte riktigt, va? Det är inga regelbundna bönemöten. Men när man då gör någon liten speciell satsning, då sätter man igång, så har man två, tre dagars bön. Och ska alla komma till kyrkan och be. Jag menar, Gud välsignar dem. Men det funkar inte på det sättet. De bönerna kan många gånger bli ett slag i luften. För vet ni vad det är för någonting som bygger? Det är kontinuiteten. Det är regelbundenheten. Moses, han var inför Guds ansikte regelbundet. Och det spelade ingen roll vad som hände. Han sökte sig inför Guds ansikte och han talade till Gud ansikte mot ansikte. Alldeles i kapitlerna innan här så hade Israels barn byggt guldkalven. Men Moses lät sig inte rubbas. Han bara gick in och sökte Guds ansikte. Och han till och med räddade människor från att dö där, va? Han vädjade för sitt folk. Alltså, du får inte döda dem här, Gud, va? Det här är ju ditt folk. Men han var ständigt. Men det här var första gången som Josua var med. Och tänk er, men han var inte så liten. Han var en krigare. Han var en mäktig krigare, duktig krigare. Men Moses hade sett någonting i Josua som kanske ingen annan hade sett. Han såg hjärtat. Han såg att Josua hade ett hjärta som var vänt till Gud. Gud ser alltid till hjärtat. David var en man efter Guds hjärta och så vidare. Och Moses såg det. Ja, men han har sitt hjärta vänt till Gud. Men vet du vad jag tror Mose tänkte? Nu har jag fria fantasier här. Är det okej? Okay? Men jag tror alltså Moses tänkte så här. Jag måste kolla Josua lite grann. Jag måste kolla om man verkligen fattar vad det är frågan om. Så han tar med sig Josua. Tar med honom in i uppenbarelsetältet. Molnet sänker sig ner. Och där talar Moses och där talar Gud. Och där sitter Josua. Och jag kan riktigt tänka mig. Jag kan riktigt höra. Han bara sitter där och gapar. Alltså, vad är det här för någonting, va? Ståpäls över hela kroppen, alltså. Jag menar, det här Guds manifesterade mäktiga närvaro på ett sätt som jag aldrig tidigare har varit med om. Det här Josua blev tagen av det här.
Och sen när Moses och Gud hade snackat klart, så reser sig Moses och går. Och jag kan tänka mig Josua. Då börjar han liksom: Mo, vad gör du, Moses? Du får göra precis vad du vill. Men molnet är kvar. Och så länge molnet är kvar, så länge härligheten är kvar, så länge Gud är kvar på denna plats, då rör inte jag på mig. Aldrig i livet att jag rör mig från denna plats. För nu har jag funnit någonting som är mer värt än livet själv. Jag har funnit Gud. Jag har funnit Guds närvaro. Och där sitter han och bara njuter utav härligheten tills molnet lyfter. Men vet ni, jag tror att i den stunden, då visste Moses, Josua är mannen som ska föra in folket. Från den stunden så visste Gud, ja, det är Josua. Varför då? För han ärade, han värdesatte närvaron, härligheten ifrån Gud. Carl Gustaf Severin talade om arken här på söndagskvällen. Om Obededom. Ni vet Obededom som blev så välsignad. Och det är en sån underbar berättelse där. Men har ni tänkt på det? Att om du läser tidigare, så arken hade stått i Abinadabs hus i 20 år. Men det står ingenstans att Abinadab blev välsignad. Sen kommer arken till Obed-Edom. Och 3 månader står den där. Och Obed-Edom blir så välsignad som man börjar skvallra om det i konungens palats till och med. Vad var skillnaden? Jag tror skillnaden var det här. Abinadab värdesatte inte Guds närvaro. Han värdesatte inte arken. Men när arken kom in i Obededoms hus, och han liksom bara: wow, det här, Herrens manifesterade närvaro, heligaste grejen i hela gudstjänsttillbedjan. Och vet ni vad Obededom börjar göra? Han börjar tillbe, han börjar prisa, han börjar lova den levande guden och upphöja honom. Och från den stunden så börjar välsignelsen att verka i hans liv. 3 månader. Och jag vet inte hur mycket han blev välsignad. Men jag vet en sak, och det var Carl Gustav inne på också. Han lämnade aldrig arken. När arken gick till Jerusalem, då följde Obed-Edom med. För han visste det. Jag har funnit någonting som är mer värt än livet själv. Jag har funnit Gud. Jag har funnit Guds närvaro. Jag har funnit den rätta vandringen. Och det här släpper jag aldrig för hela mitt liv. Paulus, han säger så här: alltså jag har funnit någonting. Nu har jag en fri översättning här igen. Man säger det, jag har funnit någonting. Och vet ni vad? Jag är villig att kasta allting annat på sophögen. För jag har funnit någonting som är mycket mera värt. Jag har kunskapen om min Herre Kristus Jesus. Och en sak säger jag: jag vill lära känna honom. Och jag vill lära känna kraften ifrån hans uppståndelse. Halleluja! Finna någonting som är... Vet Gud har först och främst kallat oss till sig själv. Till sig själv. Asaf säger så här. Vet ni vem Asaf är? Han har skrivit några psalmer. Psalm 73, vers 25. Vem har jag i himmelen utom dig? Har jag dig söker jag inget här på jorden. Vers 28. Men för mig är det gott att vara nära Gud. Så här säger 98:ans folkbibel, jag gillar det bättre. Säger så här: att vara i din närhet är lycka för mig. Halleluja. Det här är den högsta kallelsen. Han har först och främst kallat oss till oss själva. Om du tar det här med Moses och Josua alldeles efter det, bara några verser senare, så ser vi Moses samtala med Gud igen, som han hade för vana att göra. Och Moses säger till Gud: alltså om inte du går med, om inte du går med, Herre,
då struntar vi i det här. Då är det ingen idé. Då är det dödfött projekt ända från början. Alltså. Du måste vara med Gud. Och Gud ger honom ett löfte. Säger ja, jag ska gå med dig. Men vet ni vad som är intressant? Är att Moses inte nöjer sig med detta. Moses fortsätter. Tänk det. Han talar ansikte mot ansikte med Gud. Han har fått ett Guds löfte om att Gud ska gå för dem. Så att det här folket, Israels folk, blir ärat och åtskiljer sig från alla andra folk. För att Guds närvaro är manifesterad mitt ibland oss. Han har fått de här löftena. Men ändå så tränger Moses på. Och han har en önskan till. Och han säger det. Ja men Gud, Herre, jag vill se ditt ansikte. Jag vill se dig. Han som redan hade så mycket erfarenhet av Gud. Han som hade så mycket erfarenhet utan närvaro. Han har en önskan till. Han säger det, jag vill se dig Gud. Det finns mer. Det finns alltid mer. Det finns alltid mer i hans närvaro. Det finns alltid djup. Det finns alltid längre. Det finns alltid mer att få från honom. Och Gud puttade inte undan Mose där. Utan Gud blir glad. Han märkte någonting med Mose här. Ja, så han säger det. Okej, du kan inte se mitt ansikte. Men så här ska du göra. Här finns det en plats nära mig. Här finns det en plats. Och jag ska låta min härlighet dra förbi dig. Och du ska få se min ryggtavla. Moses. Det var därför Moses var så betrodd i hela Guds hushåll. Det fanns någonting i Moses som bara sökte den här närvaron, den här härligheten. Och jag ska bara avsluta med detta. Alla människor är kallade. Alla människor är kallade. Alla människor har en kallelse över sitt liv. Men det är inte alla som finner livet. Men det är i livet som kallelsen manifesteras. Det är i livet kallelsen kommer igång. Vi behöver Guds närvaro. Gud har kallat oss först och främst till sig själv. En frukt utav gemenskapen, en frukt utav Guds livet. Det blir gåvorna, det blir tjänsten, det blir uppdragen. Det blir det vi gör. Amen. Halleluja. Kumbara la bahaya. Kumbara hasidigia la bahaya. Halleluja, halleluja. Kura bahai diu du go. Halleluja, tack Jesus. Vi ska bara göra så här att vi ska bara tillbe här lite grann. Vi ska bara prisa Herren lite. Halleluja, vi ska inte ta fram till förbön eller någonting sådant. Känner inte att det är läge för det. Men vi ska prisa Herren lite. Och vi ska bara komma inför honom. Vi ska komma inför hans tron. Nu ska vi göra så här att om ni orkar så ställer upp en liten stund här. Halleluja. Kumbarala bahaydi yudugore. Halleluja. Så bara tackar och lovar dig Herre. Jag bara tackar och lovar dig för din närvaro på den här platsen. Jag tackar Herre för att du är alltid närvarande. Du är allestädes närvarande. Du är Jehovas samma. Men jag bara ber om dig Herre. Jag tackar dig för din manifesterade närvaro på denna plats. Jag tackar dig för din manifesterade närvaro över varenda person i det här rummet Herre. Jag bara tackar och lovar dig Herre för att du ska manifestera dig på ett sådant sätt så att människor bara upplever, ja Herre, du är här.
Och jag bara tackar och lovar dig, Herre. Halleluja, för att där din närvaro är, där din härlighet är, Herre, där är också din kraft, Herre. Där finns det läkedom, där finns det hälsa, där finns det upprättelse, där finns det liv. Halleluja, där tränger ljuset undan mörkret, Herre. Halleluja, för du är ljuset själv. Och vi bara tackar och lovar dig för din närvaro på denna plats just nu. Och jag bara talar till sjukdom och jag befaller sjukdom att ge vika. Jag har talat till smärta, jag befaller smärta att ge vika. I Jesu Kristi Nazarens namn, tack för att det bara får smälta undan i ljuset utav din helighet och härlighet, Herre. Halleluja. Åh, vi bara prisar och lovar dig. Halleluja. Vi tackar dig för upprättelse. Halleluja. Människor, flera människor som behöver upprättelse. Vi tackar dig för att du verkar upprättelse.